Och här har vi livformannen Torvald Danielsen. Ja, Torvald. Nu blir det och stotter. Vad är det som händer så att det kan det här? Alltså jag får vi släppspel då köra som Sysvik till söndag och Läraren spelade då som bättre här. Alltså det vi får inte köra och allt kör så vi tar bollen att slå här vi har blockat så Lumsläraren söndag tar färra i golv eller vi blockar ut alla trynar och det kvarstår rätt heldigt men allt han ligger alltid där och kommer mer runt. Tvåa första set nu var det Leia och ta fältet dit men titta Lucas var framåt alla vägen in till Sysslöt och så vi håller i SU. Men tredje setet så blev det nästan spalt av banan och på den vägen. Ja, alltså första setet fyllde vi väl vi och ta sjätte setet. Jag vet det har bara sett på att man kommer att göra servefiler och såna borta filer. Det är alla gör det han är det så viktigt. Men kvart vill du säga att allt kommer till allt SU värdig måste att nå där. Ja, man dessvärre säga att jag tar inte någon files vid det och ja, tar fortsätta ett det som det är till allt det. Men det kommer starta kan ju också mer. Ja, nästa då må vi nog